Kom igen nu, nu håller vi detta. Vi håller alla fem flaggorna. Grabbar, vad heter det? De barnen där. Ja, jag körde långt. Ja, ja, det är skitbra. Riktigt bra. Perfekt. Maxi, jag tänkte göra så här i början, du vet. Men det bandet är rätt utsatt. Men jag tänkte bara, så alltså, jag vill ha någon som spår springer med mig och skjuter lite i början. Sen bara backa långsamt, du vet, när de börjar komma. Vad sa du? Alltså du vet, det är stockvandet där. Så är det stockarna. Jag tänkte springa fram där med någon, bara skjuta lite i början. Sen bara backa långsamt, så. Ja, ja. Hur gör vi då? Vi gör det då. Ja, alltså det är bara var sin sida, höger eller vänster? Nej, så de kommer ju komma där stort sett, så det är bara skjuta på en. Ja, men vilken sida ska du titta på? Kom igen. Backa, Sebbe! Backa!